Hej och välkomna till dagens lucka i LTHs julkalender 2011. Det är jag som är Lena och idag har jag med mig docent Ola Wallberg från kemiteknik vid Lunds tekniska högskola. Ola, ska du berätta lite för oss hur man gör etanol som är en spritsort med hjälp av biomassa, till exempel halm. Och jag kan inte riktigt förstå hur de här ska kunna bli den ena, kunna vara halm eller bli etanol. Vi ska se vad Ola kan berätta för oss. Ja, för att vi ska kunna framställa vår etanol så måste vi starta med någon form av socker. Och socker har vi tillgängligt på många ställen. Det finns i sockerbetor, det finns i stärkelse och det finns även i cellulosa. Fördelen med cellulosa är att det socker som finns tillgängligt där inte konkurrerar med mat, för att vi själva äter inte speciellt mycket cellulosa. Det är också ett ganska svårt material att bryta ner. Men vi har forskat rätt länge på det här i Lund och har börjat faktiskt få till en ganska bra process. Och vad vi måste göra är att vi måste starta med halmen eller någon annan typ av cellulosa. Och sen måste vi behandla den med värme för att vi sen ska kunna blanda den med jäst och jäsa den. Och när vi sen har jästen så destillerar vi den och häller den i tanken på bilen. Och kan då köra bilen på ett bränsle som vi inte har grävt upp långt ner i jorden. Och som inte ger något utsläpp av koldioxid som inte direkt växterna kan ta upp. Då har vi fått lite koll på det. Nu ska vi gå och titta hur man verkligen gör etanol, för det är jag väldigt nyfiken på. Vi går och kollar. Ja. Ja. Det första vi måste göra är ju att få den här halmen på något sätt så att vi kan jäsa den med vår vanliga jäst. Och för att göra sockerna lite tillgängliga så stoppar vi ner det i den här reaktorn vi har här. Reaktorn, det är den här silvriga fina klumpen. Och där behandlar vi halmen med ånga vid hög temperatur och högt tryck för att sockret ska bli lösligt. När vi har behandlat den här halmen under en 5-10 minuter vid hög temperatur och högt tryck så öppnar vi ventilen i botten på reaktorn och skjuter ut halmen i det här kärlet där vi sen kan öppna och titta in och plocka ut material ifrån den. Och det materialet som då kommer ut därifrån, det ser inte längre ut som halm. Men nu börjar det likna någonting som vi faktiskt kan hälla på vår jäst på och sen jäsa. Det luktar lite annorlunda också. Ja. Ja. När vi då har fått vår, ska vi säga, förbehandlade cellulosaslurry så häller vi ner det i den här tanken som vi kallar en fermentor. Och så häller vi på jäst och sen häller vi på lite vatten. Och sen sätter vi på locket. Och sen får det stå och jäsa. På samma sätt som en deg står och jäser. Fast det här får jäsa lite längre. Det tar ett par, tre dagar för oss att få fram den etanol som vi vill ha. Och därefter sen så ska vi destillera etanolen så att vi får den så ren. Ja, och när vi då har fått vår, ska vi kalla det en slurry ifrån vår fermentering som innehåller då etanol och vatten och lite andra restprodukter, så vill vi få etanolen så ren som möjligt. Och det gör vi i destillationstorn. Destillationstornet separerar etanol från vatten och vi kommer att få vår etanol allra längst upp i toppen och så kommer vi få alla restprodukter längst ner i botten. Som ni ser så innehåller det här också en hel del fast material. Och vad vi gör med det kommer vi till strax. Ja, då har vi fått vår etanol. Och nu har vi bara vår restprodukt kvar att ta om hand om. För man måste ju liksom städa upp lite grann efter sig också. Så vi har vår blandning här utav det som har sjunkit i botten här. Som kallas lignin. Och lite andra restprodukter från fermentering. Vad vi gör med det är att vi filtrerar det i någon slags filter. Och
från vätskan då kommer ut i botten. Och kvar blir någonting som vi kan torka och pelletera till ett fast material. Som man sen kan elda i ett fjärrvärmeverk eller i någon annan förbränningsanläggning för att producera värme och el. Så du menar då att du kan använda i stort sett allt av halmen till olika saker utan att det blir någon rest? Det är det som är hela tanken med de processer som vi jobbar med. Det är ju jättesmart. Och väldigt miljövänligt. Ja. Ja. Det var vad vi hade här från idag. Så vi tackar Ola så jättemycket för att vi kommer på besök. Och vi ses imorgon. Ha det bra!